rasande tur att du lever, min vän, och kan valsa omkring ut i Havanna. Om pengarna tagit slut, gå till sjöss om igen med Karibens passavvind kring i pannan. Klara jobbet, en glans, gå i land någonstans. Så länge skutan kan gå, så länge hjärtat kan slå, så länge solen den glittrar och böljorna blå. Laxen kan få en applåd till, tycker jag, när hon börjar närma sig. Och här vinkar passagerarna också, som ni kanske ser. Och lyssnar man noga så har man vacker sång. Ovanligt vacker sång. En applåd för båt nummer två. Lars Börjesson. Nästa båt är nummer tre, vilket ju passar bra eftersom att det är den tredje båten. Kent Svensson är ansvarig för denna ekipage. Vinka gärna tillbaks till besättningen och ge dem samtidigt en stor applåd om det funkar. Om vi kan vinka på det samtidigt. Nu ser det faktiskt ut som Edens Lustgård är på väg. Det ser faktiskt inte trevligt ut. Kanske vill jag lägga till här hos mig en stund. Nummer 7 är Light Marine. Och årets tema är ju liv och lust. Det kan man ju nästan räkna ut här faktiskt. Nästa lilla båt har en femma.
ifrån rutan. En applåd till nummer 5 och vinka tillbaka gärna. Jag hoppas att styrman kan se igenom inrutan. Ja, nummer 5, förlåt, bara John Jessen står det här. Nummer 12 är Anja Reimer, som har hjälpt till ikväll och sett till så att det inte regnar. Hon har ju ett par plöj där och då regnar det naturligtvis inte. Nummer 10 däremot är ESSS-Jolle-sektionen. Vinka på nummer 10 och ESSS-S. I släpptåg har vi Säklarskolan där och nästa båt är väl upplyst och vi ser också att det är nummer 8, Marie Svensson. Vinka på, jag tror inte det var Marie där, men vinka, nej där har vi en Marie, ja, vinka. Ser ingen siffra på nästkommande båt. Men vinka och applåder i alla fall tycker jag. Är det möjligen en nödraket som hålls i handen? Nej, det är det nog inte. Fast det kanske uppmanar till att man ska vinka och applådera tillbaka. Båt nummer 6 är Max Holmgren. En applåd och vi vinkar tillbaks. Här har vi lite applåder. Och siffran på taket är en etta. Och då är det alltså MP Nilsson som är ute och åker. Bygg något kul, sa du, och det är en god utmaning. Sen har vi föräldrar här på nästa båt som är nummer 9. Martin Svensson. Vinkar där. Vinkar tillbaka och en applåd till Martin och Golda här. Och här vinkar man för fullt. Vinka tillbaks, ja det är bra.